Hej och välkomna till Greenhouse i ekostaden Augustenborg. Greenhouse är MKBs spjutspetsprojekt för miljö och hållbar livsstil. Här har vi skapat 14 våningar med stora odlingsbalkonger där de boende kan odla på sin egen balkong eller på någon av de många gemensamma odlingsytor i och runt huset. Och det är inte bara odlingar i detta huset. Här är fullt med smarta lösningar så att man kan leva hållbart på riktigt. Vi går och kolla. Vi har ju fått en trädgård som är odlingsyta. Alltså vi ska inte klippa gräs och häck och sådana saker. Det behöver inte se ut på något särskilt sätt, utan vi kan plantera grejer så vi kan sätta de grejerna vi gärna vill ha, grönsaker. Eller man väljer ut blommor man gärna vill ha för det finns bara plats till några. Men det är väldigt nära också. Alltså jag har alltid haft mina kryddor nära köket till exempel. Men här kan jag liksom gå ut och plocka olika saker. Så salladen är nästan alltid med någonting från balkongen. Och det är annorlunda. Det är jätteroligt idag när vi odlar massa här, så känns det som att det ska bli så roligt att liksom få gå och titta på allting när allting växer. Och vi har så många grannar som är så bra på att odla också, även jag kanske inte är det. Så. Jag ser fram emot dels det allt vi har planterat upp hos oss och sen att allt kommer igång här och att man får se resultat. Man har ett gemenskap. Det är därför vi valde att bo i Greenhouse. För att odla tillsammans, för att barn kan leka tillsammans. Vi bygger något. För det är så svårt i Sverige att träffa grannarna och ha nya vänner och kompisar. MKB vill göra det enkelt att odla i lägenhet. Därför ingår också en växtverkstad. Det är ett specifikt rum för hanteringen av jord och plantor som man kanske inte vill ha i sitt kök. Du kommer direkt från hissen in till växtverkstaden och sen vidare ut på balkongen. En av de bästa sakerna är nog gemenskapen här. Det är blandat med åldrar och det är blandat med flera generationer och fick en väldigt bra start i och med att vi har ett gemensamt intresse. Att man var tvungen att vara intresserad av att odla. När man flyttade hit och får skrivit på kontrakt att man ska göra det. Och fick svara på frågor vad man tänkte odla. Så vi är i stort sett allihop odlare. Jag jobbar nere i Hylje så 15 minuter med cykel, vilket är perfekt för mig. Och sen nära till Kastrup när jag måste ut och flyga och resa. Och så är det jättebra område med grannarna och småbarnen här, så det är jätteroligt. Det finns ju inget annat höghus i närheten och jag bor på 11:e våning och det är sån utsikt åt alla håll liksom. Jag trodde inte att jag skulle vara så påverkad av det, men jag har liksom så här köpt böcker om hur svenska himlar ser ut och liksom bara på solnedgångar och alltså det är jättekul med utsikten. Det är helt fantastiskt faktiskt. Här har vi framtidens tvättstuga. Ett rum där vi har samlat energieffektiva maskiner på ett ställe och samtidigt spara yta i varje lägenhet. Det kanske inte är så här du är van vid att se en tvättstuga. Men den här skiljer sig på så sätt att man bokar inte hela rummet i långa pass där det kan vara svårt att få tider. Utan man bokar funktioner man behöver. Vill jag tvätta en maskin i 2 timmar så bokar jag den. Vill jag få undan hela veckans tvätt kan jag boka 4 maskiner. Jag bokar digitalt och jag kan boka dygnet runt. Maskinerna här är också väldigt smarta. De väger själva tvätten och doserar automatiskt miljömärkt tvättmedel och sköljmedel. På så sätt behöver man aldrig mer ta med eget tvättmedel. Greenhouse älskar cyklar och därför har vi gjort allt vi kan för att underlätta för dig som cyklist. Här är det tagg, ramp och hiss som gäller. Inga tunga dörrar eller trappor. Och får du problem med din cykel är en verkstad. Ska jag visa dig? Kom. Centralt i cykelkällaren har vi en fullt utrustad cykelverkstad. Här finns alla verktyg som du behöver för att hålla din cykel i tipptopp trim. Och har du inte meckat med din cykel innan, då kan du scanna av den här QR-koden med din mobil så får du alla tips du behöver. Rakt i telefonen. Grymt! Det är enkelt att parkera din cykel i källaren via cykelrampen. Inga tunga dörrar eller nycklar behövs.
När du har bokat någon av husets lådcyklar så tar du dig enkelt in i huset via hissen. Allt detta gör att du inte behöver äga en egen bil när du bor i Greenhouse. Med ett enkelt knapptryck slår du på och av el och ventilation i din lägenhet. Ett enkelt och snabbt sätt att spara energi. MKBs smarta sorteringskassa gör det enkelt att sortera ditt avfall. Du sorterar snabbt och smidigt i vårt intelligenta miljöhus som du öppnar med din elektroniska nyckel. Alltså varenda liten grej som finns i huset är utformad så att man kan leva på det bästa, miljövänligaste sättet möjligt. Så man tänker ju hela tiden på vad som är miljövänligt utan att man ens märker om det. Man kollar vad som är eco-friendly, man kollar vad som är odlat organt. Så det här huset har ju en stor påverkan på alla, ibland utan att man ens märker av det. Så på det sättet är det ju rätt så grymt i de små detaljerna. Jag tror jag har säkert varit mer medveten om hur mycket vatten jag använder, källsortering, att släcka ljus, vattna blommor och jag tänker mer på varje grej man gör. Det är lätt att odla. Borta hemma-knappen använder vi mycket, tycker jag. Ja. Alltså att man får in det på något sätt. Så att det känns som att det är mycket lättare att vara lite miljömedveten. Sa jag en gång till. I Greenhouse finns 56 stycken lägenheter. Allt från mindre studentrum i studentkollektivet till större 4 och 5 i etage. Flera gemensamma ytor som den här balkongen på 14:e våningen. På en treplan finns en förskola med ekoprofil där vi har väldigt högt ställda miljökrav på såväl inne- som utemiljö. Tillsammans med forskare och de boende i Greenhouse utvärderar vi nu de olika miljölösningarna som vi har byggt in i huset. Detta för att ta reda på vilka som har fungerat mest, de som har gett bäst miljönytta och uppskattats mest, så vi kan ta dem vidare till våra andra bostadsområden. Jag tycker att det bästa med att bo här i Greenhouse, det är nog att min vardag är annorlunda. Det där med att man delar någon form för intresse med sina grannar, det tycker jag är jätteroligt. Några tycker att det är kul att odla och andra tycker att det är spännande med miljön och hur man kan göra saker. Och för några är det nog det här med att gemenskapen, den här vardagsgemenskapen, den finns. Det är mycket grejer man lätt kan hjälpa varandra med. Passa ungar har vi gjort någon gång. Vattna hos någon annan som är bortrest. Ja, olika sådana saker som man brukar göra med grannar, men de är närmare på något sätt här. Det tycker jag nog är det bästa. Greenhouse är en klimatsmart byggnad, certifierad enligt både Miljöbyggnad Guld och Passivhus Febi.